Okej, jag tänker inte sitta här och säga att jag alltid tar jättebra beslut med mina pengar. Men att köpa hudvård för 8000 kronor från en av världens rikaste kvinnor, Kim Kardashian herself, är inte en av mina, ja, vad ska man säga, bättre beslut. Men det är i alla fall taget. Det här är alltså Skin by Kim. Och det är det nya hudvårdsmärket ifrån Kim Kardashian. Och jag har köpt, som ni ser, deras fulla set med alla deras produkter. So I am very excited. Och den kommer i den här superfina typ kartongliknande grejen. Väldigt, väldigt Kim. Väldigt så här, ni vet, neutralt och så här ändå coolt liksom. Och den här videon kommer att bli tvådelad. För i den här videon så kommer jag prata om produkter, testa dem för första gången. Och sen om 4-6 veckor typ så kommer ni att få en recension vad min hud och jag tycker om de här produkterna. Man tycker då, okej, Margareta har köpt hudvård för 8000 kronor. Ni kanske vill titta lite extra på reklamen i den här videon. Jag har tyvärr inte heller några reklamlänkar eller så om det är så att ni bestämmer er för att handla. Så det enda sättet ni kan hjälpa mig är att prenumerera, titta på videon och integrera med videon. Alltså lämna en kommentar, gilla och så. Så det här ska vi alltså testa idag och jag har inte ens öppnat den här än. Jag kommer med en liten flörp här som jag tänkte att vi skulle riva nu. Och någonting annat som jag också vill säga om priset är, okej, 8000 är väldigt mycket kronor. Jag tror att jag betalade, eftersom man fick typ lite rabatt när man köpte hela kittet, så är det 7600 kronor tror jag. Och jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är alltså under 1000 kronor per produkt. Ganska mycket under 1000, säg 800 kronor per produkt. Och det är... Jag vet att för många av er kommer det vara så här, det är så mycket pengar. Men i den stora hela, du vet, några av mina favoritmärken kostar typ där runt. Så att jag har inte jätte, eller vad ska man säga, jag har egentligen inget jätteproblem med priset, även om jag fattar att det är... Oj! Nej, vad fint! Även om jag fattar att det är väldigt mycket pengar. Jaha, hela den här går av. Ja, men det ser jag ju. Så här ser den alltså ut. Oh my god, this is huge, men jag tror... Oj, de här små bollarna sitter kvar. Jag tror att jag bara kan ta bort locket så här. Oh, I'm excited! För er då som aldrig har blivit introducerade från Skin by Kim innan då, så är det alltså en foaming cleanser, hyaluronic acid serum, vitamin C serum, oil drops med vitamin C som ska ge lyster, night oil restoring treatment som är mer, om jag tänker rätt så tror jag att det är en retinolprodukt faktiskt. Sedan är det en AHA och Gentle Exfoliating Toner. De har också en riktig exfoliering. Jag tror att det här är lite likt typ Dermalogicas någonting. Jag vet inte, vi får se, det spelar ingen roll. Sen har vi nattkrämen eller Face Moisturizing Firming Moisturizer och ögonkräm. Så att jag gissar att moisturizern är en 24 timmars kräm, så jag kan använda den både dagtid och kvällstid. Jag hade gärna sett ett solskydd i det här för att det är lite aktiva produkter här, det är mycket exfoliering och så. Men I'm excited, de produkterna som jag är mest taggad på förutom krämerna är rengöringen och vitamin C serumet tror jag. Vitamin C är otroligt svårt att formulera bra, så jag är jättetaggad, men jag är taggad på allting. En sak som Kim Kardashian har fått väldigt mycket, eller Skin by Kim har fått väldigt mycket kritik för innan det ens liksom lanserades var, förutom prislappen, är deras refillsystem. Jag ska, eftersom jag inte ens öppnat de här än, jag öppnade bara kartongen precis innan nu. Så här ser alltså förpackningarna ut. Och de är ju jättefina. Och då är tanken då att man ska alltså kunna, på något sätt, kan jag bara dra den här? Ja, den här delen går alltså att refilla. Och det här är liksom inte vad en refill ska vara. Det här blir superfjantigt refillsystem. För att jag menar, det är snyggt och så. Det är som en plombering här nere. Jag antar att man sparar lite, vad ska man säga, plast. Men att ha en stor plasttillbringare är någonting som är så här, det är liksom, det går lite emot. Här får vi snacka, det är inte det bästa refillsystemet kanske, om vi säger så. Men jag är ändå taggad på att testa de här. Och som sagt, ni fick välja mellan Skin by Kim och Rhodes ifrån Hailey Bieber. Så ni valde den här. Sen betyder det kanske inte att jag kanske kommer testa Rhodes framöver. Men jag har bara ett ansikte. Och idag ska vi alltså göra ett första intryck på de här. Så jag tycker att vi hoppar in i det. Jag sätter tillbaka mitt hår lite. Och sen hoppar vi in. Låt oss börja känna och klämma på lite av de här produkterna. Man kan säga vad man vill. De här är fett stilrena och skulle passa i vilket barnrum som helst.
Men jag är så jävla taggad, som sagt, jag älskar inte. Det här stör mig faktiskt lite mer än vad jag vill medge, att det är de här refill-systemen. Och jag tog upp här på hemsidan, för att jag har givetvis inte det i huvudet när det kommer till priser, och saker är inte billigt. Alltså jag vill verkligen förtydliga att jag inte tycker det. Det här är så mycket pengar. Men det är inte så vansinnigt som jag tycker att folk får det att låta som. Några av mina favoritmärken, Mantle, Sandy Riley, liknande, de är i den här prisklassen. Dock tycker jag 529 för en rengöring, that is, det är, ja, that's a lot alltså. Och den här är på 125 ml. Jag gillar att ta ganska mycket. Jag har lite smink på mig idag, bara en BB-cream och lite, för att jag skulle testa freckle-pennen ifrån Kaja Cosmetics i gårdagens video. Jag testade nämligen för en liten stund sedan, nej, för några timmar sedan, Kaja Cosmetics Tropical Collection med solskydd och freckle pen och så. Det var bara till det. Oh, wow, okej. Jag kan säga om den här rengöringen är, den doftar lite, men det är inte mycket. Det är en väldigt, väldigt mjuk rengöring det här. Nu har jag inget vatten och ingenting, jag ska gå till badrummet och se hur den känns. Men som ni ser, den har löst upp allting jättefint. Och den känns väldigt bra. Den ska foma, så det ska bli kul att se om den kommer foma på mig. Men som sagt, 529 kronor, that's a lot alltså. Okej, min första reaktion är, ja, den formar lite grann, men jävla vad skön den är på huden. Okej, det står att den heter Foaming Purifier. Och jag var tvungen att gå in här på hemsidan nu då. Som sagt, 569 för 125 ml. Man kan köpa refillen då för 489, så det är bara lite billigare. Men det är ändå billigare och det är ju bra. Det står bara a cleansing och hydrating formula som hjälper till att hålla huden ren. Och alltså den känns jättebra. Den här vet jag att jag kommer att tycka om. Förutsatt att jag inte får några reaktioner eller irritationer och så, så kommer jag älska den här. Jättetrevlig, det kan jag säga direkt att jag tycker. Sen är det då exfolieringssteget. Den kommer i en svin fin burk. Oh my. Och där har vi också fått en liten spatula. Och den här spatulan är inte en sån här liten billig plast, utan det är en, alltså en metall liksom. Och det känns väl bra. Okej. Den här var, den här kan inte vara stor eller 50 ml. Oh my goodness. Okej. Jag antar att de här produkterna är gjorda för att liksom hålla lika länge. Om du har en rutin, säg 5 stycken för dina essentials som du använder varje dag, då är tanken att produkterna ska matcha så pass att du tar slut på dem samtidigt. Men den här alltså, oh my god, exfolieringen alltså, Soft Resurfacing Exfoliator, 729 kronor för 50 ml. Mother fucker. Det är både en mekanisk, alltså den har skrubbkorn i sig, och enzymer. Oj, den är väldigt, väldigt hård. Jag vet inte hur mycket man ska ta, jag kanske inte ska ha så mycket. Jag tar den här. Jag kommer inte låta enzymerna jobba jättemycket idag, för att jag vill testa den här BHA, eller AHA-tonen. Och jag vill inte överexfoliera min hud. Så jag sätter på den här lilla locket igen. Det är väldigt viktigt när ni håller på med exfoliering, hörni, att inte överexfoliera er hud. Om ni överexfolierar huden, alltså att ni helt enkelt exfolierar för ofta eller för mycket eller för hårt, då kommer ni bara skada huden och ge skador på huden som är väldigt svåra att läka. Jag kommer fokusera i T-zonen och på min haka. Och jag har inte exfolierat på över en vecka, så det är verkligen välbehövligt. För att jag hade ingen exfoliering med mig på semestern. Nu ljuger jag förresten. Jag hade en mask på mig häromdagen. Så jag har visst exfolierat. Men det är ju några dagar sedan. Så det gör ingenting. Jag låter då den här sitta lite grann. Det här står alltså då att det är en double mechanical och enzym exfoliering. Så antingen så masserar du inte in den som jag gjorde och låter enzymerna jobba, eller så masserar du in den och då både tar du bort döda hudceller under tiden som du gör det och medan den sitter sen. Så det, den jobbar liksom dubbelt. Men det är ingen utav de här som är det är ingen utav de här produkterna som har alltså de här smälter, de här kornen. Så det är ingen plast eller något i de här liksom. Den känns ju för jävla bra, även om jag inte älskar såna här
ska man säga, kornpilingar liksom. Jag låter den här sitta lite grann och sen sköljer jag av, så ska vi se hur den är. Och ja, det står ingenting om hur länge man ska låta den sitta, så jag kommer inte låta den sitta så länge, utan 2 minuter kanske, eller 3 minuter bara. För att jag har ju också en torr hudtyp, så att det betyder också att jag kan bli lite känslig, speciellt med nya produkter som vi kommer dra. Och jag vill som sagt testa AHA-tonen liksom. Okej, precis när jag höll på att kolla av det här som var Fredrik klar med maten, så jag har suttit och skyfflat in lite käk. Det är bra krut på den här, det var väldigt mycket drygare än vad jag trodde. Jag hade behövt använda typ hälften av det jag gjorde. Hade man verkligen exfoliat hela ansiktet och varit jättenoga, då hade du definitivt kunnat använda så mycket som jag gjorde. Jag älskar förpackningen och tycker den är jättefin, även om den är väldigt, väldigt bulkig. Men kolla på det här då. Jag ska se här om jag kan få upp den här igen. Jag gjorde den nyss off cam. Vi ska se här, nej, jag får inte upp den igen. Det här var alltså, jag vill bara visa hur liten den här tillringen är. Kolla. Hur jävla roligt. Det är det, 50 ml. Jag tror aldrig att jag har sett en 50 ml exfoliering innan. Den här kommer vara slut så himla fort. Den här spelar ingen roll hur bra den är, den kan liksom inte vara värd prislappen, hörni. Nu, men jag sitter här och luktar jalapeno, vilken tror att det inte är en dricka över här, så ska vi testa tonen. Och nu vill jag verkligen säga att jag har exfolierat ansiktet lite grann. Och hade ni gjort det här, alltså exfoliera inte på varandra, det räcker med en exfoliering. Jag vill bara se hur den känns. Den här är lika, vad ska man säga, fin eller vad man ska säga, som den andra flaskan liksom. Men alltså refillsystemet är fan ett skämt alltså. Jag kan inte sluta med det. Det här är alltså en Gentle Exfoliating AHA, alltså AHA. Vi ska se här exakt vad det står om den. Toner 595. Huh, för en toner. Alltså samtidigt, min essence ifrån Dr. Sherko, alltså kombucha essence, den kostar typ 500 spänn. Och den köper jag utan att blinka varje månad, tänkte, eller varje gång jag behöver det liksom. Det står bara att det är a renewing toner som hjälper till att plumpa, smootha och mikroexfoliera. Så det känns som att det ska vara en väldigt snäll exfoliering. Bästa sättet tycker jag att använda sån här är att ta ut en liten, vi ska se om ni ser, skopa i handen, det är inte säkert att ni ser. Man ser ut lite och pressa in i huden. Den här luktar starkt. Den här känns också stark. Jag brukar föredra AHA-syror framför BHA. Min hud liksom är mer tacksam för det. Med det sagt så älskar jag BHA på orenheter. Och den här typen av produkt använder jag gärna på ställen som har mycket orenheter, som så här. Det är i alla fall en... Nej. Och gud vilka jävla osmidiga flaskor. Skitsnygga men osmidiga. Jag blir sjukt provocerad. De är också väldigt stora, hörni. Alltså väldigt stora. Kolla bara som sagt den här lilla inre delen som jag nu inte får ut, spelar ingen roll, är ganska mycket mindre än de här. Och jag tror att man kanske har bulkplastat dem lite väl mycket. Fin lyster, känns bra, kan inte säga ett jäkla dritt om en exfoliering så här snabbt in på. Låt mig återkomma om det. Sen har de ju då både nattoljor och vitamin C. De har 2 stycken serum och 2 stycken oljor. Jag kommer lägga olja sist och serum först. Så serum, kräm och sen oljorna. Det är det sättet som jag tycker är najsigast. Och jag kommer bara testa en utav varje. De här kommer ni få mer information om sen då, när jag testar. Hur mycket är det de här? Är det 30 ml? Oj, oj, oj. Det är lite. Standard nu för tiden är typ 50. Vi ska se, bara för att jag gjorde Kaja-videon. Kaja-videon, nej det var 30 faktiskt i Kaja-serumet också. Det var bara för att jag testade den tidigare idag. Men 30 ml har varit standard, men nu för tiden så köper man nästan alltid 50 ml tycker jag. Jag kan ha fel på det. Men du vet, de här kostar 1200 kronor. Jag kan säga här och nu, det spelar ingen roll om det är ängeltårar eller det. Ett hyaluronic acid serum för 1200 kronor är inte värt det. Alltså jag kan säga det här och nu. Konsistensen, här ska vi också ha på ansiktet nu tänkte jag. Konsistensen är tjock. Oj, doftar mycket av blomma. Väldigt dryg, alltså den här räckte, ett pump räckte till hela min arm liksom, utan problem. Luktar väldigt mycket, känns kladdig men inte jobbig. Vi kör också vitamin C serumet på den här handen. Oj. Vitamin C är en av de svåraste produkterna att formulera, för att vitamin C är otroligt instabilt. Så att få effekterna utav ett vitamin C serum är väldigt svårt för att få en stabil formula.
Jag kan inte tänka mig att det här är ett dåligt vitamin C serum. 1200 kronor, alltså mitt absoluta favorit. Jag har två favorit vitamin C produkter och det är C Tetra serumet från Medicate. Jag tror att det brukar jag betala 900 kronor för kanske. Och Sunday Rileys vitamin C CEO Glow, den kostar också runt där. Så att är det någonting som jag skulle lägga pengar på så är det ju faktiskt ett vitamin C-serum. Det får jag ju faktiskt säga. Men vitamin C-serumet står att man ska använda på en månad. Så den här är så ostabil, så ska man ha vitamin C-serum hela tiden så rekommenderar de att man ska köpa en nytt varje månad. Och jag vet inte hur eran ekonomi ser ut och jag dömer inte eran ekonomi. Men 1000 kronor i månaden på ett serum, that's a lot. Men idag så kör vi hyaluronic acid-serumet. Jag tar lite mer än ett pump, för jag är... Oj då. Oj, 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 vad skönt. Det känns fantastiskt. Det här är precis så som jag. Det här med hyaluronic acid serum är ju väldigt omtalat. Vill man ha ett tunt som bara sjunker in? Vill man ha, du vet, ett lite tjockare? Jag föredrar lite tjockare, lite fetare konsistens. Det är ju inget fett i den här. Men kolla fukten. Hyaluronic acid ska ni också applicera på ett litet fuktigt ansikte för att ge fukt till produkten istället för att hyaluronic aciden ska suga ut det från din hud. Nu var min hud mer eller mindre torr, men en gång gör ingenting. Kom ihåg bara att när ni använder produkt med hyaluronic acid så behöver ni tillföra fukt. Väldigt dyra serum, se fram emot vad jag tycker. Men jag kan säga, som sagt, hyaluronic acid serum, du kan inte övertala mig att det behöver kosta 1200 kronor när mina favoriter kostar typ såhär, jag vet inte, 300. Dr. Circles Hydral Rejuice är ju en av mina absoluta favoriter. Vad kostar det? Typ 300 spänn. Väldigt stor skillnad. Och det finns också bra, till exempel nu finns det två olika ifrån The Ordinary. De har Hyaluronic Acid B2 och Marine Hyaluronic. Och jag kan säga, och Marine är jättetunn och vattnig, medans B2an är super så här kladdig och rik. Känns ju fett bra. Face cream en dag. Det står bara att det är en face cream firming moisturizer. Och den här ser i alla fall lite större ut. Det också står ingen. Oj, nu fick jag upp hela igen. Det här är 50 ml. Det är standard på dagkrämer. Men holy shit. Frågan är om det är så att det är standard 50 ml dagkrämer och 30 ml serum, ju mer jag tänker på det nu. Men det är ändå väldigt mycket. Du vet, nu gör jag bara så här. Det som är överblivet, här ska vi inte spendera eller slösa denna krona. Oj, vad fin. Jag kan ju säga det att jag det är väldigt mycket pengar för ett serum. Jag kan inte släppa det. Och så är det bara. Moisturizern är superfin och som ni ser ganska tjock, men inte överdrivet. Jag trodde att Kim skulle släppa någonting väldigt fett som hon liksom gillar för jävlar. Åh jävlar vad den här kostar mycket pengar. Jag älskar att jag i början av den här videon bara, det är inte så farligt. Jo, det är så jävla farligt. 1150 kronor. För den ska också användas på en månad, det är deras rekommendation. Och refillen kostar 955 kronor. Produktdetaljer. En decadent moisturizer som ska hjälpa med hudens hudbarriär och hudfloran. I love that. Den ska jobba med firmness, elasticity, det kan jag inte säga, elasticiteten i huden alltså, och radiance. A cashmere like enveloping texturizer. No fragrance added. Och det kanske inte är någonting added, men jävlar vad den doftar ändå. Älskar texturen. För er som vill ha en referenspunkt så skulle jag säga att den är väldigt, väldigt lik Charlotte Tilbury Magic Cream. Den är väldigt, väldigt lik en av mina favoriter, ni vet, Emberlease Late Cream Concentrate. Nu pratar vi bara konsistensmässigt. Den är liksom den här typiska, som jag lite pratade om i gårdagens video också med Kaya Cosmetics Tropical, med Body Butteret. Att det är en sån här... Den är fet men ändå som en gel, förstår ni? Sjunker in jättefin. Jag kan tänka mig att den här är fenomenalt vacker under smink. Men alltså en månad. De vill alltså att jag ska pumpa ut 8000 kronor i månaden på de här jävlarna. Det gör mig lite oro. Det är lite oroväckande, tycker jag. Men Skin by Kim alltså. Vilken grej. Sen ska vi köra ögonkrämen. Ögonkrämen kostar 995 kronor. Refillen där kostar 845 kronor. Och den här är nog också ganska så här standard.
Eye cream plumping peptider. Jag älskar ju. Nu ska jag se här. Peptider. Mm. I'm excited. Jag tar det som är på lilla locket här. Oh. Okej, okay, nu blir det ganska mycket ögonkräm för att man behöver inte så här mycket. För att jag vill ta det som är på locket innan jag slänger det. Ögonkräm runt ögonområdet. Fokusera på benen här, ser ni. Nu trycker jag lite hårt så ni ser benen runt till ögonområdet. Fukten kommer liksom att vandra på era ögonlock utan problem ändå. Ni behöver inte smacka på där. Alltså alla grejerna känns jättebra. Men ingenting av det här är värt prislappen, det kan jag lova er. Och det roliga är att det som jag skulle kunna motivera prislappen på, det är ändå typ saker som jag tycker gör väldigt stor skillnad på min hud som är torr. Det är rengöring, det är exfoliering, det är oljan, alltså du vet så. Men alltså, jag kan inte släppa fucking 1200 spänn för serumet, jag kan inte för livet. Sen har de ju då släppt 2 stycken oljor. Det är oil drops som heter Vitamin C Glow. De här kostar 1300 kronor. Jag kan i alla fall ha den här i 3 månader tycker Skin by Kim. Och den har en form av vitamin C som hjälper till att even out the complexion, help reduce the appearance of pores. Ger radiant och glowy looking skin. Många använder olja på olika sätt. En del föredrar att använda dem för att låsa in krämer och sånt, precis som jag gör. Och en del gillar att använda dem under krämer och sånt, eller i krämer. Jag gillar efteråt. Och när vi då ändå pratar om oljan så tog jag fram detaljerna även för Night Oilen som den heter. Och det finns som sagt refill. Den kostar 1100 kronor. Så man sparar ändå 200 spänn på paketeringen, vilket är väl ändå nice om man ändå vill. Men jag tänker att om man har råd att betala de här typer av pengarna för hudvård, bryr man sig då eller? Jag vet inte om man gör det alltså. Nattoljan är en kombination av 14 stycken botanical oils och extracts. Det är ju otroligt många. Och jag vet inte om det är en bra grej. För att ju mer ingredienser det är i en produkt, desto större chans är det att det finns någonting i produkten som kommer irritera din hud. Och långa ingredienslistor är ju liksom, jag är inte rädd för långa ingredienslistor. Jag menar bara det att i det här fallet, när det är mycket så här botanical oils och så, så är det väldigt stor chans att det finns någonting som kommer irritera din hud. Nattoljan kommer inte jag testa på ansiktet idag, utan jag får testa den på nattetid sen. Jag är lite osäker på om det är någonting i den här som vad ska man säga, behöver användas kvällstid liksom. Och det är fortfarande lite solig tid kvar här. Jag ska gå lång promenad med hunden och lite så. Jag kör dagsrutinen liksom. Oj vad hemskt det luktar. Urk. Men vi ska i alla fall testa Oil Drops Vitamin C Glow. Jag ser fram emot att återkomma hur det där känns hörni. Nu ska vi se här. Jag gillar, oj. Mm. Väldigt väldigt rinnig olja. Det här är alltså vitamin C oljan. Och jag tog ett litet pump liksom. Jag föredrar pumpflaskor framför pipetter. Det är mycket mer hygieniskt och lättare att använda tycker jag. Mindre chans för läckage och så. Ja, lyster hade vi i alla fall. Lyster, it's serving a lyster. Det står bara att den ska lämna huden är plump och glowy. Och det måtte den ju fan göra för 1300 spänn hörni. Det får man ju säga. Evens up the complexion. Vi får väl se. Alltså allting i den här videon känns ju väldigt väldigt bra. Folk kan säga vad de vill och jag är en färgglad. Jag hade typ älskat om de här var röda och rosa och gröna. Men jag tror att det här är väldigt on brand för Skin, eller för Kim. Och det är väldigt on brand för liksom henne, som ni tittar typ hur Skims är uppbyggt och så, parfymerna har sett ut tidigare, hur KKV Beauty som inte finns kvar längre, som säkerligen snart kommer, det är alltså tillbaka i nyvampat liksom, hur allting det har varit uppbyggt, så är jag helt säker på att det här, eller jag tycker att det här är väldigt on brand, och jag är helt säker på att folk som verkligen gillar Kim, jag är inte emot någon utav Kardashian eller Jenner tjejerna, men jag kan säga att jag tycker att det är väldigt on brand. Bra uppbyggt, otroligt dyrt. Men man får inte glömma bort att den här kvinnan är otroligt rik. Och hon vet att det säljer, varför inte liksom. Och jag tänker typ också att det inte blir en vad ska man säga, fight typ med Kylie Skin och sånt. Det är inte samma målgrupp liksom. Och jag tror inte att jag är målgruppen heller. Utan jag tror att den här
hudvården är målgrupp lite rikare, mellanålders kvinnor som liksom vill ha något lyxigt och fint som ändå funkar. Och de här är ändå framtaget med några av världens bästa kemister och liksom så. Och man får inte glömma bort att bara för att Kim är name brand så är det otroligt många duktiga människor bakom det här märket. Och för den sakens skull så tror jag att jag kommer tycka jättemycket om produkterna förutom prislappen. Men nu kommer jag att testa 4-6 veckor, någonting sånt. Det beror lite på hur semestrarna ligger och så. Och jag brukar köra de här exklusivt med andra ord. Jag testar i stort sett bara de här, speciellt de här nu när det finns aktiva produkter. Vi har vitamin C, vi har oljan, vi har exfolieringar och så. Så brukar jag försöka att inte blanda in så mycket andra produkter så att ni får en fair recension. Med det sagt så är det här mitt jobb, jag kan inte undvika andra produkter helt. Och det vill jag inte heller. Men jag försöker göra det semi-exklusivt. Så att jag hoppas att ni har gillat den här videon. Vad tror ni om det här? Är ni sugna på att köpa någonting? Om ni hade haft pengar till det, hade ni köpt det? Vad är ni sugna på? Berätta alla era tankar här nedanför. Och som sagt, det här var en väldigt, väldigt dyr video för mig att köpa och göra. Så jag uppskattar alla tummar upp, kommentarer, prenumerationer, allt annat. Och som vanligt, tack så mycket för att ni är här på min kanal. Så syns vi igen i min nästa video och... om 4-6 veckor.